i Hällestad i Östergötland. Jag heter Niklas. Ja, jag heter Maria. Och vi är familjen Adolfsson. Här bor elektriker Niklas tillsammans med sin mamma. Och för Niklas är julen en tid då hans profession sammanfaller med hans absolut största fritidsintresse. Och då får inget eller ingen störa. Jaha, nu är det dags att börja julpynta igen. Ja, nu är det dags. Nu är det bäst att köra igång. Behöver du någon hjälp? Nej, jag har det under kontroll. Mamma brukar fråga ibland om man ska hjälpa till dem, men det här är ju min hobby, så mitt tidsfördriv, så jag lägger gärna ner min tid på att göra allt. Så jag är ju lite så som person, så jag vill ju få allting på mitt sätt där, så att det blir som jag har tänkt. Var det bra? Ja, det går bra. Jag vill inte ha någon hjälp att hålla. Nej, jag klarar mig. Du klarar det. Då blir det bra. Det blir fint, tror jag. Ja, det blir bra. Mm. Den här veckan är det tre familjer som är helt olika. Ja, och jag vill ju ha massor. Jag vill ha galet mycket och jag hoppas att jag blir indränkt i en blöt hög av jul. Så vill jag ha det. Okej. Okay. Så vill du ha det. Tänk så olika det kan vara. Jag börjar alltid på huset, sätter upp taket och klär in alla konturer på huset, all runt alla fönster och dörrar. Sen jobbar man ut i trädgården. Fontänen ska upp och sen klär jag in alla häckar runt med färgade lampor för att rama in det hela. Men det ska inte vara för starkt, utan det ska vara lagom perfekt. Här inne förvarar jag alla mina ljusslingor och det som behövs. Till exempel den här, då bygger jag upp en 5 meter hög gran av. Med en stjärna i toppen då, som jag har gjort. Jag har väl 200-300 ljusslingor. Sen har vi flera slingor. På den granen så kommer det vara över 3000 lampor. Varje år så bygger jag ut med fler och fler. Förra året hade jag 26 000 och i år blir det en bra bit över 27 000. Vi får se hur vi slutar. Ja, då är det dags att sätta upp lamporna i granarna här. Så här har vi då ett verktyg som jag har byggt för att kunna få upp ljusslingorna. Jag fattar inte hur han ska hinna på 3 veckor. Speciellt inte utan hjälp. Mamma vill hjälpa till då, men jag har ju min hjälpreda här och pyntpinnen. Kommer klämma fast en ljusslinga här då och sen lyfta upp den och kroka fast den på grenen. Niklas har varit väldigt fixig under sin uppväxt. Han älskade flygplan och byggde flygplan i soffan och det var hela instrumentpaneler och sånt. Så jag tror att han har det efter min pappa. Han var också lite fixig så här. Det är ganska svårt. Ibland brukar jag bara stå på stege. Och det här blåsten gör det inte lättare. Det brukar vara enklare om det inte blåser så här mycket. Det går inte som jag tänkt. Ja, jag har gjort detta ett tag nu, så jag kan göra det här. Nej, jag får ingen styrsel på kroken riktigt. Jag får försöka hålla fina styr och inte hjälpa honom, för han vill inte ha någon hjälp. Nu har jag krokat fast slingan där uppe, så nu behöver jag bara släppa loss den. Så. Nu är det att fylla på med.